maximera utrymmet. Så vi hade 50 gig kvar, så det är nog alldeles lagom. Körde du 5 set sista matchen med? Nej, det blev 3. Tre jämna set. Annars var det ju innan koncert. Jag hade ju 8-6 första andra förlorade. Okay. Så hade jag 10-8 i tredje förlorade. Min kropp orkar inte köra mer 5 set. Jag tänkte lite seg i starten, men jävlar nu fick vi in under 5 set. Jag tänkte, nu jävlar. Gustav förlorade mot Jona. Hur går det för de andra då? Jag tror de har aldrig till liv. Han vann där idag. Igen. Han vann i maj. Det var ingen bra spelare han fick till. Han blev så fick. Nej. Han blev så fick på det. Men jag tror Viggo slog en annan som hade Viggo också i bordet. Ja, Emil Pettersson. Mitt för Tobbe. Så Ragnarsson kom sist. Ja, det var bra att sätta. Kör vi Hansson. Vinnare i 2000. Frame bosses. Sista nu. Ja.
du kanske? Va? Det är 12.50 du kanske. Förlorade. Det var det du sa kanske. Det var exakt det jag sa, ja. Jag hörde. Det var 1500 då. Thank you.
Thank you.
Då är vi framme i final i H6 på bo nummer 10. Möter Eben Roman Kristinehamn. Viktor Davidsson har att med till kort. Bo nummer 10.
final i H4. På mål nummer 5 möter Marcus Eriksson, Safir, Mikael Bo, Eskilstuna. Mål nummer 5. Pappa var nöjd.
Skriv en sån till, skriv en sån till. Jag måste inte.
fortfarande.